Hej, här kommer uppgift 742. Får se om jag kan lyckas lösa den på ett fint sätt. Jag ska byta färg på mina penna så jag inte skriver med rött hela tiden här. Vi har en koppling här. Vi har två stycken kondensatorer. En på 2,0 mikrofarad, en på 3,0 mikrofarad. De är parallellkopplade över 12 volt. Så var och en av de här har 12 volt spänning över sig. Och vi har fått två uppgifter till den här. Första är, beräkna laddningen på var och en av kondensatorerna i figuren. Så vi ska räkna ut hur mycket laddning som sitter på var och en av de här plattorna. Nummer två, eller B-uppgiften här, hur stor är ersättningskapacitansen för de här två? Då ska vi se om vi kan lösa det. Här tar vi A-uppgiften. Ja. Beräkna laddningen. Och då gäller det då att veta hur man kan ta reda på laddningen i kondensatorer. Och det finns en liten formel för det. Den heter att Q, laddningen, är lika med spänningen U gånger kapacitansen C. Och det här är ganska vettigt för att vi laddar upp kondensatorn med mer och mer laddning ju högre spänning vi har. Och hur bra kondensatorn är på att ta emot laddning bestäms av dess kapacitans här. I vårt fall så har vi, man kan alltid markera så här, från formelsamling kanske. Från formelsamling, formelsamling, samling, så där. Så kan vi säga då att U är lika med 12 volt. Och det gäller för båda de här kondensatorerna ju, eftersom de är parallellkopplade. Och sen kan vi säga att C1 är lika med 2,0 mikrofarad. Mikrofarad. Och C2, då har jag här nu implicit gett de här index 1 och 2. Nummer 1 och 2 här, bara uppifrån, det är väl ganska rimligt. I sådana här lägen kan det vara vettigt att markera i figuren vilka man menar. Så varför inte göra det då? Mikrofarad. Den här kallar jag för C1. Den här kallar jag för C2. Så. Det betyder att. Det här är matematiska tecknet för. Det betyder att det här leder till. Eller någonting sånt. Q1. Är lika med 12 volt gånger. 2,0 mikrofarad. Mikrofarad, och allt det här är SI-enheter. Det är trevligt. För då kan vi bara multiplicera och få ett trevligt resultat. Vi behöver inte ta hänsyn till jobbiga omvandlingsfaktorer eller så. Och det här blir då 24 mikrokolomb. Sådär. Och om jag tar och flyttar ner en bit så vi får lite mer plats att skriva på. Så kan vi också skriva att Q2 är lika med 12 volt gånger 3,0 mikrofarad. Mikrofarad. Och det här blir då 36 mikrofarad. Ganska snälla tal det här. Vi behöver ingen miniräknare för det. När vi har räknat ut det här, vi kan ju faktiskt sätta en klammer här. Om du har en sån här implikation eller påstående som gäller flera rader eller något sånt. Så sätt en klammer runt, det är alltid bra. Svar. Laddningarna. Arna. Jag håller fortfarande på att lära mig att skriva på den här plattan. I kondensatorerna. Kondensatorerna är 24 mikrofarad, mikrokolomb, förlåt, respektive 36 mikrokolomb. Så, och då har vi löst första uppgiften. Trevligt. Vi ska se om jag kan göra ett litet streck här också. Så vi markerar att vi börjar på en ny uppgift. Det är alltid trevligt. Nu ska vi räkna ut ersättningskapacitansen för den här
Och ersättningskapacitansen är alltså den kapacitansen på en kondensator som kan ersätta båda de här. Eftersom de här är parallellkopplade, eftersom de här är parallellkopplade så fungerar de egentligen tillsammans. Vi har, eller de förstärker varandra rakt av. Vi har 12 volt som driver spänning, eller driver laddningen i den här kondensatorn. Vi har 12 volt som driver in den i den här. Och då känns det rimligt att ersättningskondensatorn har summan av de här två kapacitansen för de här två. Och det är precis vad, det är, vad vi får också. Nu ska vi se här. Vi kan om vi vill resonera på det här viset, men vi kan också kolla i vår lilla formelsamling. Och så skriver vi upp parallell, det är två L på två ställen i parallell, kopplade kondensatorer. Kondensatorer ger att C ersättningskapacitansen lika med C1 plus C2. Och där kan vi då skriva att det kommer från formelsamling om vi vill det. Från formelsamling. Samling. Och det här leder då till att C, ersättningskapacitansen, är lika med 2,0 farad, mikrofarad. En farad är jättemycket. Det är sällan man träffar på det. Det finns i satelliter, såna här superkondensatorer som är rätt häftiga. Men det är typ där. Väldigt sällan nere på jorden man träffar på sånt. Verkligen inte i en fysiksal. Det här blir då 5,0 mikrofarad. Mikrofarad. Så. Och så skriver jag ett schysst svar på det här också. Svar. Ersättningskapacitansen. Ersättningskapacitansen. Tansen är 5,0 mikrofarad. Sätt ett utropstecken på det också. Och det var det. Då har vi löst den här uppgiften. Trevligt, vi kan ju dra ett streck här också för att markera det och tycka att vi är klara. Så. Vi ses i en annan uppgift en annan gång. Hej då!